Ja, här har vi Rebeckas hus som jag tänkte visa idag. Det är en lantlig familjegård som jag tyckte var så fantastiskt jobb hon har gjort med själva tomten. Så den har jag laddat ner här i Newcrest, i den här tomten som är 50 gånger 40 tror jag den var. Så att ni ser här vilka fantastiska blommor och den här tomten som hon har byggt upp så här. Här går man upp för trappan och där är det en altan då. Och här går man in i huset. Det här är det garage. Just det, jag har inte tillräckligt högt så att man ser. Garaget har ju ett tak också. Och här är också en liten port som man kan gå in där. Den vägen. Och så har hon kostat på sig det här. Den här skridskobanan. Det är ju mysigt att ha det på hemmatomten. Och här har vi den här dammen som man kan lägga till hajar där om man vill. Och så har barnen en lekplats här med bollhav och piratskeppet där. Och så är det för odling här då. Och då är det en mysig sån här liten plattform för blomsterbindningen där. Så, och därifrån går man också in till barnens gunga och lite grejer så. Går man upp, aha, fattas det en trapp här? Eller är det jag som har missat? Det är möjligt, ska vi? Ja, jag får kolla det där sen. Men här också har hon gjort så fint. Under det här trädet, den här eken, finns det en liten sittplats då med kulörta lykter i trädet och sådär. Och här får man bygga en raket, en rymdraket. Och här går man in i garaget då som hon har gjort till en träningslokal. Och där finns det lite refreshments att köpa. Man brukar få köpa det på allmänna tomter. Ja, ska vi gå in i huset och titta då? Här kommer man in. Åh, vilka blommor, jag bara säger det. Vilket jobb hon har gjort här. Går man in här, då kommer man in direkt till vardagsrummet. Och därifrån kan man gå in i ett arbetsrum, kontor och sovrum så. Det är som en liten avdelning för sig där. Och här i vardagsrummet finns det piano och katträd och så ett badrum. Och så är det två barn här tydligen. Ett småbarn och så kanske en tonårig tjej då kan jag tänka mig. Och här är köket. Vi ska ta bort de där rutorna, de är så irriterande. Och lilla köket är ju så gulligt. Här kan man titta ut över poolen här. Och där var det en mikro. Så såg det ut. Vi kan väl titta här på baksidan hur det ser ut. Där har hon gjort så här att det går ända ut där på sängen. Ja, jättemysigt. Så kul att få visa det här. Tack ska du ha, Rebecka. Ja, nu är vi här i galleriet och ska visa ett hus från Jensen. Och hon har gjort en massa fina hus, alltså det är så snygga. Men det jag tänkte ladda ner här nu heter Tropical Heat. För den är ju så, ja, amazing har jag skrivit här och det är den. Så nu ska vi placera ut det möblerat här. I Oasis Springs är det.
istället för den här gymmet som heter Fettbrännarns någonting. Har ni sett så vackert? Passar ju så perfekt i den här världen också. Och här har hon gjort en uppfart i garaget. Och det är en liten, litet handtag där. Vad det är för någonting, jag vet inte riktigt. Men väldigt snyggt. Vi kan titta lite på utsidan först här. Och så har hon gjort som en privat, väldigt privat här, pool. Område med bar. Och här är det, ja, en uteplats med jättefin gång här, vad gulligt. Och så är det som en portal så här in här på det här området. I trädgården. Och där går man också ut. Och så är det en med tak, ja, en terrass då med glastak. Och här, titta nu. Ah, vackert. Nu går vi in här och tittar. Hon brukar ju dekorera så väldigt fint inuti. Och vi börjar väl med bottenvåningen som man ska göra. Går man in här då. Och då är det en liten altan här också. Och till höger är det TV-hörna med soffor. Hur gulligt som helst. Titta, och vilken tavla där. Oj, oj, oj. Är det för någonting egentligen? Ja, det var en sån profil. Och här har vi hallen då. Då kommer man direkt in till köket här. Matsalen. Åh, det här tyckte jag var så fräscht. Och sen är det en, om vi tar så här så ser vi att det är en liten hall så här. Och där är det badrum. Eller en liten toalett där det bara. Och sen är det sovrum här. Och badrum och tvättstuga ihop då. Som hör till det här master bedroom. Ja, och här gick man in från, vi tar bort de där rutorna, in till garaget. Och det är som ett kombinerat hobby- och träningsrum då hemma i gym. Och så ska vi gå upp till övervåningen. Och där möts vi av fina tavlor här i hallen. Och så ett kontors, ja, en ett databord där. Stort badrum. Med potta. Och så är det ett barnrum här, lekrum. Och sovrum då, vad gulligt. Det är fint. Ja. Och sen är det ett rum till här. Och det är väl för ett lite större barn då. Jag kan ta bort de här väggarna så vi ser ordentligt. Och här har vi ett tonårsrum då. Ser jag. Och så är det väl någon hylla. Vi måste titta på det. Ja, vad fint det var. Jättegulligt. Och så är det. Oh, det är öppet här. När man går ner. Ja, ah, det var toppen fint. Ser jag. Och här har vi då den här uteplatsen. Där de kan sitta. Och sen tänkte jag att vi skulle ner här och titta lite närmare på den här. Här är baren och fullt med flaskor där förstås som det ska vara. Och så är det väl, vad heter det nu, marble golv. Ja, jättefint. Jag var ju speciellt förtjust i det här. Men jag tyckte om det här sättet att det är så mycket trappor. Trappor och fint.
Och den här var ju så välgjord också. Så. Tack för det. Så där ja. Nu är jag här i katalogen för i skal. Men jag vet att hon heter Sandra. Och är med i husgruppen. Och jag tänkte visa det här huset för er idag. Veterinärkliniken. Och det har hon fått nedladdat 456 gånger. Och det är ju otroligt fint. Alltså det är så många rum, undersökt behandlingsrum då. Och då har jag laddat ner det här. Ni ser redan att det är väldigt snyggt på utsidan. Med de här springbrunnarna och vatten, ja, det som pålar då. Egentligen skulle jag ha tagit att jag hade någon sim som kom hit med ett djur. Vi ska se, jag tror jag gör det. Så, nu har jag tagit dit en sim som heter Farmer Mr. X och hans hund Bitzer, som han är en fårhund. Och det här är han som bonden som är i den här barnserien som jag gjorde en gång. Som handlar om Fårets son som går på tv, barnprogram. Men i alla fall, nu ska vi in här och titta i verkliga livet som jag säger. Då börjar vi på bottenvåningen här. Går vi in här. Och här är det redan folk med sina djur. Man möts av det här besöksrummet och där är det en sån där bur, transportbur då. Man brukar få hem djuren och här är toalett. Det här är säkert, kan det vara personalen eller jag vet inte riktigt. I don't know, men det är nog för kunderna då. Och här har vi besöksrum också, ja, eller sådana behandlingsrum då. Här är Bitzer, fårhunden. Ska vi se här hur det ser ut här. Allting finns här. Det här är ju en sån där de kastrerar dem och opererar djuren. Och här har vi två till behandlingsrum, tre till. Och här är en fjärde. Och det var fem besöks- eller behandlingsrum då. Så, och där får de skriva in sina journaler då. Och här skriver man in sin hund eller katt för behandling. Eller det kan ju vara sådana här smådjur också om man har det här smådjurspacken. Hamster och råtta. Och vad det nu är för någonting. Så det var bottenvåningen. Och så går vi en trappa upp. Och då är det öppet här. Titta. Tjusigt. Kan de titta ner här. Det här är nog för personalen bara. Och sen såg jag att det är en dörr bara in. Till en specialavdelning. Och det är nog veterinärmottagningens ägare då som kan bo här. Och där har han gått in den här. Ja, så är det. Ja, och här är en altan. Ja, men det här var fint gjort måste jag säga. Jättefint. Och här på baksidan. Då har vi som en liten agility, ja, plan eller bana heter det väl. Så ska vi se om det kan hända någonting här. Nu är det ganska molnigt idag. Det är inte något fint väder riktigt. Lite disigt sådär. Men det här är ju ett hus som jag absolut kommer att ha kvar. Den här veterinärmottagningen, den var så fin. Superbra gjort. Vi ser hur det går med Bitzer här. Var är han?
Han är här fortfarande. Han väntar på sin tur. Ja. Men, och musik har vi här också. Vi sångare. Oj, skåpet är fullt med olika medikamenter. Ja, men då så. Och det här var gjort utav Sandra alltså. Tack för det, Sandra. Så, nu vill jag visa er en stor favorit. Och det är Josefin här som gör de här fantastiska husen alltså. Hon har så mycket fint här. Och även om inte det här som jag ska visa idag, om det inte är hennes mest nedladdade, så är den så underbar alltså. Synd bara att jag inte kan visa den i kvällssolen så här. Eller om det är morgon. Ja. Men i alla fall, för jag har inget bageri i mitt spel. Jag behöver ha ett. Så då ska vi ta och titta på det här huset som jag har laddat ner redan. Här har vi den. Och den finns i Windenburg i på landsbygden där uppe på en kulle. Det är bra utsikt härifrån så här. Och här har vi hennes hus. Ja, det är som man baxnar alltså. Alla detaljer och fint. Och här är det lite såna här dammar. Jag vet inte, de ska vara lite connected liksom. Så att det kommer här uppifrån. Från någon källa då. Så rinner det ner där. I tre små dammar. Och här är då skylten. Och här nere är bageriet. Och vi kanske kan börja där. Oops, nu kommer jag ner i... Titta! Så fint har hon gjort det. Ja, vi ska ner i bageriet först då. Då går man in genom den här dörren här. Och så kommer man in i själva den här bageriet där. Vi tittar så här så vi ser väggarna också. Och där står det en massa honungsburkar. Det är lite bakat och dåliga brödpinnar. Ja, men det kan bli bättre sen när man får bättre, vad ska jag säga, färdighet på bageri. Åh, det här tyckte jag var så gulligt. Titta. Röd kaffemaskin och sån här. Ja, ni vet. Ja, det är ju helt underbart. Här är kassaapparaten och så är det en hylla till. Och här är tydligen kundtoaletterna då. Går man in där. Och skönt, det är helt sådana här neutrala dörrar. Hatar det där när det är herr- och damtoalett och så håller de nästan på att pinka på sig när de inte kan gå in. Ja, då ska vi se på de övriga lokalerna här. Här har vi då någon skylt. Jag vet inte vad det står. Minnesplåt. Den ska vi inte flytta på. Och så små trappor upp här. Här kan man sitta. Och här har vi en hink för vattenballongsspel. Och här är det så mycket detaljer. Små brödfruktsträd där med snigel och kolla bara. Och så den där lilla tomten som rider på en flamingo. Och här är det då fåglar på, änder på stenarna då. Till den här övre dammen. Och där är det ett ställe där man kan bara slappa. Ta det lugnt. Och här kan man också gå. Över stenarna här då.
Eller vilken väg tar man? Ja, man kommer ut från bageriet, ja. Så går man upp här. Då ska vi se vart man går. Då går man, här var det en till sån här avsats där man kan sitta. Ska vi se, här har vi någonting. En servering tydligen och färdigdukade bord. Ja, och här kan man spela till och med dart. Så liten sittplats där. Ska vi se mer då? Sen går man upp en våning till och det gjorde man på den här trappan här ska vi se. Kommer man upp den där vägen kommer man till ett sovrum. Ja, med skjutdörr. Och så är det badrum här inne. Åh, vilken söt hylla! Titta, vad gulligt! Åh, det här var sött. Ett litet badrum och fönster på glänt där. Så man får ut skitlukten när man gör nummer två. Och här, titta. Tänk att sitta här och se ut över nejderna och havet, eller sjöarna menar jag. Och det här var väl mysigt med den här lilla gången här. Hoppeli hej. Nu vill den inte med här. Jo, då går man ut här då. Ja men du, vilka grejer alltså. Kan man ta sig lite vart man vill. Här kan man öva lite yoga. Härlig färg. Alltså det är ju det jag gillar med den här. Att det är så vackra färger. Så vackert och välgjort. Jag älskar det här. Tack så mycket för den titeln, Josefin. Ja, nu har ni sett alla fyra hus jag hade att visa idag. Och ni som tittade ska ha mycket stort tack. Vi ses igen om några dagar. Hej då!